Hallå och välkomna. Det blev ingen lunchklubb igår av olika skäl. Men vi har å andra sidan aldrig proklamerat att vi ska köra varje dag. Och sen, det här blir nog en paus också till tidigast lördag. Vi återkommer. Så ni får ha er frustration eller glädje över att vi inte syns i rutan så jävla ofta. Vi tänkte prata lite om sosseriets korruption, alltså, eller Sveriges i överlag. Det Vår är korrupta värld, va? Det är inte klokt. Vi har ju några riktiga superstjärnor på det området när det gäller att ha fingrarna i alla syltburkar som överhuvudtaget kan öppnas locket på. Här har vi en av dem, Sten Olsson. Du har läst artikeln här från Samnytt. Vad säger vi? Han är alltså sitter som styrelseordförande för Skatteverket. Och så är han någon form av chef för sossarnas A-lotterier också. Hur går det Ja, här? precis. Jag måste nästan ha artikeln framför mig. Du får ta bort den där nu, annars kommer inte jag åt min egen fil. Där, just det. Han leder de här två verksamheterna, precis som du sa, va? Och han har ju tidigare varit statssekreterare och Göran Persson, va? Men han har varit inblandad i en del skandaler tidigare, va? Det finns en artikel på Samnytt. Ni kan gå in på samnytt.se och läsa det. Och det här är så typiskt liksom att han är ordförande, som du sa, Skatteverket, va? Också ordförande för A-lotterierna. Vi har haft ett program tidigare om det. Vi har liksom uppmärksammat det här som de borgerliga partierna vill försöka ta bort nu, va? Det tror sjuttsingen att de ska ta bort det. De lurar ju vanligt folk på flera 100 miljoner kronor typ, som går då till Socialdemokraterna utöver partistödet, va? Det är ett bedrägeri för att klamra sig fast vid makten. Och då är det vissa sådana här som är lojala som får de här posterna, va? Och det tycks uppenbart att Sten Olsson, han är en sån människa. Och det är min värld, så är det, de ska man akta sig väldigt noga för. Men det gör ju inte så, så de aktas inte för de här, tvärtom. De lyfter ju fram dem, det ena statsskottet efter det andra. Och det är typiskt sossarna. Nu finns korruptionen även inom andra partierna. Jag ska inte säga något annat än det. Men sossarna är absolut inget undantag. En del tycks tro det, att de, bara för att de heter demokraterna, det ska vara demokratiskt på något sätt, eller någon sorts humanism. Och det är rent och skärt nonsens. Det finns inget sånt alls i sossarna. De är ibland till och med värre än andra partier. Va? Så att man ska bara klart för sig det, så man liksom blir desillusionerad, de som ännu inte har blivit det och som fortfarande tror på systemet. Ni lever i en livslögn, vill jag hälsa alla er som inte har vaknat än. Ni kommer bli jäkligt bryskt uppvaknade, om ni någonsin vaknar överhuvudtaget, för ni ska begravas i Fonus också, som också ägs av Socialdemokraterna. Så då är ni väloljade med partiboken hela vägen ända in i graven när den dagen kommer. Ja, vad heter det? Jag tänkte bara påminna lite grann om Perströms YouTube-kanal som heter Nu fan räcker det. Ja, det är bra. Han belös idag i ett ganska kort inslag det här med hur man hyllar massmördare genom åren i socialdemokratin, med bland annat då Birgitta Dahl, som så småningom blev talman i 8 år därför att hon gillade Pol Pot, som mördade 3 miljoner medborgare därför att han var maoist. Och jag såg även bilder från en demonstration i Göteborg. De hade visserligen ett bra budskap, i huvudsak nej till NATO, men flaggorna innehöll hammaren och stjärnan. Nej, vad heter det? Hammaren och skäran. Hur kan man få ihop det i sitt huvud liksom, att ja, det är inte klokt hur det går till. Sen tänkte jag på en annan sak, men du får fan prata en stund här för att jag kommer på vad jag hade för slusa. Jo, vi kan ju även, alltså, korruptionen. Magdalena Andersson var ju jättearg i den här partiledardebatten här om dagen som sändes på SVT. Jag har inte sett hela, men jag har sett klipp ur det. Om jag skulle se hela så skulle magsåret gå rakt upp i hjärnan. Hon är ju galet arg just nu, för det finns ett förslag
om att politiska partier inte ska få bedriva lotteriverksamhet och framförallt inte på kredit. Nej, det är förbjudet enligt svensk lag, men de är undantagna. Att, de säljer alltså abonnemang till fattigpensionärer som säger de så här: ni får det här lotterna och kan vinna miljoner. Det är bara 99 kronor i månaden. Men sen visar sig att det är 199 kronor och så är det bundet avtal i 12 månader. Och då skickar de kronolle på dem. Kronolle. Ja, precis. Ja, det är så hemskt. Det är så hemskt. Det är så ruttet, va? Och så står de och försvarar det ändå. Blir arg för att de blir av, liksom, får sina brallor meddragna eller tjugo, vad fan man kallar det för på en kvinna då. Ja, om det nu är en kvinna, det vet jag inte. Men så är det i alla fall. Och vad är då arg? Det är inte bara det som borde dras in. Partistödet borde omedelbart också dras in. Och pressstödet. Ja. Och stöd till Sveriges Television. Det här är det som gör att vi får inget. Som han sa, den här killen som flyttade till Malta sen. Vad fan får vi för pengarna? Ja. Eller för skatten, va? Eller skattepengarna, vad han sa för någonting. Ja, Leif Östling tänker du på. Just det, precis, va. Och det är ni helt rätt i det. Det är därför vi knappt får någonting. Jo, men det får ju visst, det säger en del. Nej, inte när om du bryter benet, va, eller bryter nacken, va, då får du ofta bra akuthjälp, va. Men har du andra diffusa krämpor, då får du sitta på akuten och ta sjukvården, va, upp till ett halvt dygn. Det är liksom inga problem, och sen det haltar, krackelerar överallt på andra områden också. Det här har en av orsakerna. Och allt mördarstödet till Ukrainas diktator Zelensky. Han kallar ju i alla fall för en diktator, i alla fall. Ja, nej, men han är ju mer en marionett för... Ja, han är marionett. Han styr ju inte själv, han är i USA, va? Men det är skitsamma, vi har pumpat in där över 20 miljarder, va, för att ha ihjäl då med ryssar i det här fallet då, va. Men jag lovar att det är många ukrainare som har strykt med på grund av Sveriges export också, va. Ja, på vissa ja. Nu pratas det hejvilt också om eventuella JAS-plan. Det var ju någon politiker som tyckte att nu ska vi skicka JAS till för ja. Zelensky har ju velat ha F-16 då, alltså det amerikanska modernaste motsvarigheten till JAS. De är ungefär likvärdiga, för att de har de här, jag står ju för jakt, attack och spaning. Mm. Så att de har multipla kapaciteter, de här moderna flygplanen. Och ungefär likvärdiga i prestanda. Men F-16 är betydligt dyrare, och där har ju faktiskt Biden sagt nej. Och Pentagon, vi skickar inte dem, vi har inte råd. Inte än. Ja. Ja, nej, men det där kriget är ju snart över, eller det är över. Ja, det är, de har ju utrotat alla, hela manliga befolkningen snart. Det är bara senildementa människor och de som är under 5 år som är kvar. Ja, de tvångsrekryterar ju studenter. Det finns ju bilder på nätet när de ukrainska generaler och armén hejdukar går in på universiteten och hämtar unga män. Och sätter på dem en uniform och skickar dem till Bachmut för att bli slaktade. Så att det är hemskt, och det här stöder mycket av, alltså, hela riksdagen stödjer det, ja, i princip, hela riksdagen. Alla som har röstat för det här stödet, de kallar för stöd, det är ingen stöd, det är en mördarmaskineri. Ja. De stödjer det här. Så är det. Det går inte att uttrycka det på ett annorlunda sätt, anser jag. Absolut inte. Jag håller med dig till 100. Ja. Men för att återgå till det, sådana här som Sten Olsson, va, han är inte den enda, va? Nu har man ju börjat lite grann försiktigt och titta på det här. Karin Jämtin fick ju inte förlängt från Sida. Mats Ribbenvik fick inte förlängt förtroende. Så det här är ju sosseriets maktapparat. Det är inte riksdagen som är deras maktapparat, utan det är infiltreringen av alla viktiga tjänstemän. Precis. Som är råsossar. Vi har ju ett gammalt exempel med Dan Eliasson, till exempel, som gick från myndighet till myndighet och saboterade allting i sosseriets namn. Och Miljöpartiet är ju lika stora kålsupare, va? De sitter också som departementsråd under Göran Persson och i styrelsen för alla möjliga ställen, liksom. Och herregud, Statens fastighetsverk
Det är mutanklagelsen. Björn Andersson åtalas för brott. Han var någon form av sån här styrelseledamot och generaldirektörsassistent eller något liknande. Och Stefan Löfven höll på med samma sak. Han tillsatte 26 nya generaldirektörer. Ja, och senast augusti 21, alltså med andra ord några månader innan han själv kastade in handduken, för att han kände väl att det blåste lite, brände lite grann under fötterna, va? Men han, fast, han fick Olof Palme som gick med på att reducera befolkningen från 6 på den, sin tid, från 6 miljarder, nu är det mycket mer, men 6 miljarder då, han gick med på att skriva under på att jag ska hjälpa till att reducera befolkningsmängden på jordklotet till 2 miljarder. Mm. Men då kom ju det här med AIDS och hans död lite grann emellan. Det kom lite emellan, precis. Precis. Ja. Det finns mycket sådana här surdegar, va, om man gräver lite grann. Men grejen är den, du skulle ha sagt att Stefan, han är den här Löfven, ja, diktatorn, han utsåg ju Sten Olsson nu, som vi pratade om inledningsvis här. Mm. Så sent som augusti 2021, han har med det innan han slutar, så att säga. Ja. Och det är så här de gör, men att det ändå inte har fått så mycket kritik vad han har sysslat med från oppositionen, det beror på att de har egna kålsupare. Ja. Och egna, de tänker så här, de håller varandra om ryggen. Där finns det, där har man blocköverskridande samarbete, skulle man kunna kalla det för. Att nästa gång är det vi som drabbas. Vi vet ju, vi i det här gänget, att alla är korrupta. Det är därför man sitter där. Ja. Så att då vågar man inte ge sig på någon annan, va? För då får man tillbaka det sen, va? Så att det här, det finns undantag då i och för sig, som jag har sett de sista dagarna, va? Att man vill byta ut de här, va? Men det är inte bara det, alla, att man inte tar de här som han har varit inblandad i, Sten Olsson, kan ju bara läsa artikeln då på Samling. Ja, precis, vi kan lägga länken till den här. Ja, för att det är, varför har de inte, varför är han kvar? De får ju nya uppdrag istället, precis som du sa. Den här Eliasson, vad heter han? Inte Eliasson. Ja, Dan Eliasson. Ja, Daniel, just det, Dan Eliasson. Ja, hans brorsa Jan har ju varit högt uppsatt inom. Ja, han är en annan människa, en diplomat då. Men att Dan han lyckas ju förstöra flera stycken myndigheter och verk genom att hoppa runt då, va? Mellan allt ifrån Arbetsförmedlingen, vad fan det var, sen polisen och tjofadrittan. Ja, Försäkringskassan och... Ja. Ja. Att, och då premieras då, va? Och ja, men, och titta här nu då också hur många stolar den här Sten Olsson sitter på, förutom Skatteverket då, och lotteriet, A-lotterierna. Mm. Så han är ordförande, ja. Styrelse, eller han sitter i styrelsen sedan förra året i statligt ägda transportbolaget Green Cargo dessutom. Ja. Så grabben har ju liksom tre löner dessutom. Ja, och sen förmodligen är han inte på någon av de här platserna någon, nej, gång, alltså, utan det är också klassiskt, va? Ja. De bara uteblir. Det var ju klimatdebatt för inte så länge sedan i riksdagen. Då, ja, var alla nästan frånvarat. Det var ju bara 2-3 stycken i hela plenarsalen som pratade. Vadå, alla andra, till vardags pratar man ju bara om den här klimatkrisen och klimathotet och gud vet allt vad de kallar det för. I Danmark kan man till och med klimatval. Ja. Vad fan, men sen när det väl kommer till debatt, då finns de inte där. Varför? Därför de har inga argument som stödjer, nej, det här. Dessutom har de ingen närvaroplikt, va? Det är, ja, det är ganska också schysst att ha en lön och inte behöva vara på jobbet. Ja, jag ångrar det. Jag tänkte, nej, det gör jag inte, för de är korrupta istället, va? Då har man fått den stämpeln på sig. Men att annars är det ju en framgångssaga för många av dem att kunna bara trälla omkring där i korridorerna i Rosenbad utan att behöva göra någonting egentligen, va? De har ju tjänstemän som utför lite arbete. Då och då får de kliva upp och hålla något jävla... Jag såg att, vad heter han nu? Joakim Granlund. Han skickade ett sms till mig. Han sa, nu har jag uppfunnit ett nytt uttryck. Du är inte politisk vilde utan du är politisk vidding. Och då menar han att har man kunskaper, då platsar man inte.
Nej. Han sa ju det var fel rekrytering, sa Åkesson ju. Ja. Och det var ju för att hon hade kunskaper. Man ska helst inte ha kunskaper. Nej, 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 nej. Du måste ju vara tillräckligt dum i huvudet för att lyda alla jävla order du får. Ja, och det första de får lära sig under den här Broglie-karriären, va? Inte det första, men bland de första sakerna, det är liksom hur man ska undvika frågor. Det är liksom inte att svara på dem, utan undvika dem, va? Och då, ja, då blir det svar som att låt mig få återkomma i frågan. Ja. Då, det är en givet svar, då tvingar han fram ett svar från journalisten. Han kan inte säga så här: nej, du får inte återkomma. Utan det blir klassiskt, ja, okej, visst får återkomma. Och så trollar man bort den journalisten med dessa obekväma frågor, va? Eller också säger man att just det här fallet kan inte jag gå in på, va? Eller också säger man något annat liknande, de här klyschorna, va? Det funkar jättebra för dem, för alla de här. Det, men det alltså att ljuga blatant är ju en, ska vi säga, en skicklighet som de här marionetterna lär sig. Ja. Jag tänker bland annat på ett uttalande i den här partiledardebatten då, där jag bara sett klipp, som sagt, jag har inte sett hela, för då ville magsåret gå i taket. Ja, jag tycker så. Ja. Det var Märta Stenevi som säger att det är så fruktansvärt det här med att regeringen vill sänka reduktionsplikten från, på diesel då, från drygt 30% ner till 6%, alltså EUs miniminivå. Och då säger hon så här: det kommer att öka utsläppen med 10%. Okej, okay? Om det nu skulle vara sant, då är det 10% av 0,14 promille globalt. Ja, exakt. Sverige är 0,14 promille. Ja, den är bra, den är bra. Men de fattar inte det här. Och ni är politiker, så att jag menar, dessutom är miljömupp, va? Så att då står det till så här i huvudet på dem. Ja. Det är så, tyvärr. Det är tragiskt att de ska styra. Vore det inte bättre om man som miljömupp kämpade lite grann för att påverka Kina, Indien och andra, Polen och sådär, som bräker ut. Ja, framförallt de här grejerna som är de riktiga hoten, va? Vilket inte koldioxidhalten i atmosfären är. I alla fall inte den del som människan eventuellt släpper ut. Nej. Men det som är riktigt hot, va, det är miljögifterna. Ta alla plaster i havet, va? PFAS PFAS, ja, precis, va? Ja. Så att man fann ju Danmark exempelvis att ekologiska ägg från ekologiska, alltså kycklingar då, innehöll för höga halter på många håll av PFAS. Och då hittar man ju felet, eller vad det berodde på. Jo, det var ju benmjöl. Man har ju tydligen en hel del sådana fabriker i Danmark. Benmjöl från fisk som gjorde att, alltså, fodret var det som innehöll plaster. Det är bara en av alla kemikalier och skit som finns runt omkring oss hela tiden, överallt. Varför kallar man sig för Miljöpartiet för? Varför gör man inte någonting mot miljön? Nej, men det är därför man har det här med klimatet som man egentligen inte kan styra så mycket. Det är för att slippa ta tag i miljön. Jag har intresserat mig lite grann för Östersjöns hälsa, va? Ja. Och Östersjön lider ju av syrebrist. Alltså vattnet lider av för lite syre i H2O. Och det gör ju då att vi har rovfiskarna dör, sälarna mår bra för de andas luft, men fiskdöden är, det finns ingen fisk längre, och det drabbar ju oss. Och men även där har vi då korruption plus kvotfusk, alltså. Det finns en artikel, om det är Samnytt eller om det var Frihetsnytt, dagens, kanske var skriven igår, om just det här, som dessutom då bidrar till att totalt döda hela Östersjön. Det är det man ägnar sig åt, va? Och så säger man då att man har tillfälligt, alltså, stoppar fisket då, va? Men det är bara ett sätt att mygla istället, va? Ja, det är... Så tycker jag det är rätt kul. Vi pratade ju det här med strömkostnader före jul. Som alltså, folk fick gå från hus och hem ibland. Mm. För att det var så in i helvete högt elpris då. De stängde av kärnkraft och allt det här. Nu har man ju då haft rea på strömmen 0 kronor i natt. Vad säger du om det då? Ja, jag såg det. Ja, jag åkte förbi en tur här på Bornholm igår. Det handlar ju om det här elkasinot, va? Som, ja, exakt. Som är vad heter det, Nordpol och det här skiten. Ja, Nordpol, ja, precis, va? Ja. Men det var ju natt, var det 0,0. Sen tillkom ju skatt då, va? Och överföringsavgifter, va? Men ändå, va, så är det ju... Ja. Och det beror ju på att det är sommar nu, va? Men då stänger de av vindkraften. Det visar ju liksom, den är inte planeringsbar. Då lönar det sig inte för dem att producera. Så här var det många snurror som stod stilla
För det är dyrare att låta dem snurra, och särskilt om de inte får en spänn för strömmen, såklart va. Men även om du har en lägre nivå, det har legat ganska lågt ett tag va. Men det visar ju att det är maffia som styr det här va, det är kartellbildning och liknande va. Så det är ingenting annat va, de har redan pumpat ut flera miljarder från de stackars människor, den här hysterin som var vintra. Så det är klart att gå åt mer ström på vintern va, men det funkar inte, funkar bara när det blåser. Det är så jävla korkat. Och så stänger man av den planeringen. Ja, när det är kallt i Skandinavien så blåser det aldrig. Då är det högtryck. Nej, exakt, då är det högtryck. Då blåser det aldrig. Ja, ja. Men, skit i det. Det där kan annorlunda. Elsa Widing mycket bättre än vi. Och även Tage Tuvheden och andra. Så, ja. Och Jan Blomgren med flera. Ja, men vi får säga så då. Lycka till på... Du ska ju iväg till Köpenhamn har jag förstått. Och ja. Jag sitter här, jag ville bara visa hur greenscreenen ser ut utan bakgrund. Nu köpte jag en ny stol här. Och den är så hög så jag klädde in den med greenscreen också. Men den sitter ju då en meter framför väggen. Och det innebär att det blir fladdrigt. Så jag får nog hitta på något annat här så att... Men jag ville bara vara ärlig och säga det att ibland använder jag green screen. Nej, men vad fan sa det för? När jag är på jobbet så har jag ingen med mig när jag sitter i ett litet rum där, ett fikarum, och kör. Men jag trodde det var din nya tapet. Jag tyckte inte du behövde säga att det var jag green screen. Det är fin färg alltså. Ja, det är jättefin färg. Smaragdgrön tror jag det kallas för. Ja, jag vet inte. Det finns ett speciellt färgnummer på just den här green screenen för att det ska gå med kameror. Men man får inte ha den här olika distans från varandra då. Nej. Okej, okay. Vi säger så då, så får vi se när vi återkommer. Det vet vi inte i dagens skrivande stund. Nej, det blir kanske helgen då, så att vi får se då. Det ska vara någonting också att visa oss. Ja. Tusen tack publiken, alltid kul att ni tittar, och så hörs vi i rutan igen. Ha det bra. Tjena. Hej.